utan bara ska. Alltså 6, 7. Ego, I can't do that, that, that. Så man tänker att kameran kommer vara här. Så ni har, vi sa ju att kameran skulle vara här. För att sen byta, ni kommer gå mot kameran. Den är front, att du isar det första du kommer göra. Så man handlar upp den åt, exakt.
Thank you.